Hallå allesammans, gamers och övriga människor där ute. Välkomna till mig, Smutsen. Vi pratar om spelnyheter under när det heter Smutsen Talks. Någonting typ gaming-relaterat, eller hur? Ja, och nu ska vi gå vidare och prata om en hel del nyheter. Det händer rätt mycket ändå i spelvärlden. Och, eller spelrelaterade saker också. Det är att Discord till exempel var på väg att bli uppköpt. Ja, vi kommer till det. Vi har en Discord-nyhet, vi har en... ska vi säga, Monster Hunter brädspel på G. Vi har folk engagerat sig i Days Gone 2. Och vi har även då ett rykte om Grand Theft Auto potentiellt 6 bland annat. Och ett annat spelrykte som jag kommer ta i slutet, jag nämner inte det nu. Som jag är väldigt exalterad i och hoppas på att det stämmer. Så vi väntar ingenting, vi kör vidare på. Jag bara blup och sen klipper jag lite här och sen hoppar vi rakt in i typ första fucking nyheten. Det första jag tänkte prata om var ju även det jag nämnde innan, att Microsoft för ett par veckor sedan gick det rykte om att de ville köpa upp företaget och appen Discord. Discord där jag har en kanal, eller liksom en egen liten kanal som ni kan komma in, hänga med mig, prata, skriva, chatta, göra vad ni vill. Ju mer vi är aktiva desto roligare blir det för oss allihopa. Jag, min variation, aktivitet går upp och ner. Däremot, men välkommen in. Länk finns nedanför i beskrivningen så titta gärna in där. Nej, ryktet var ju att Microsoft skulle köpa upp det här företaget eller den här appen för cirka 10 miljarder dollar. Alltså, vad jag vet inte kursen, men vi säger väl 80 miljarder kronor. Det är så ofantligt mycket pengar. Appen är ju väldigt populär. Den används av dagsläget för cirka 140 miljoner månatliga användare har den här appen. Det är ofantligt stor app. Discord har ju slagit igenom totalt. Men när en app blir så här stor så börjar även konkurrenter dyka upp. Det finns nya konkurrenter. Jag har hört några namn, tänker inte nämna de här nu för det är inte vad det handlar om. Och när det dyker upp så brukar de oftast ha mer funktionalitet och andra så här saker som Discord saknar för stunden. Och sen får man ju, kanske det blir då, hade Microsoft köpt Discord så har jag lovat att den här appens popularitet hade sjunkit. Och konkurrenterna hade ju då helt plötsligt blivit mycket större. Värt att tänka på, trots att man har 140 miljoner användare varje månad och så tjänar de ungefär 130 miljoner dollar under 2020. Men företaget gjorde fortfarande inte med vinst. Men det här ryktet verkade stämma att Microsoft var intresserad, men däremot de som äger Discord valde till slut att säga nej, nej, vi behåller det här. Så troligtvis, inte helt omöjligt, kommer det här kanske dyka upp på börsen framöver. Precis som de flesta techbolagen gör numera. Och så kommer de tjäna kanske massa pengar för att de säljer ut på det sättet. Men de behåller kontrollen. För Microsoft har ju brukar ju vara sådant företag som köper upp massa andra företag för att få tillgång till en app eller en teknik eller något sånt där. Och de är inte oroliga eller försiktiga att spendera mycket pengar på dem, om man säger så. Så att jag är ganska glad över att det fortfarande är independent, om man säger så, att det är... Nu kommer jag inte på ordet. Skitsamma. Att det fortfarande är grundarna eller de som fortfarande driver Discord som äger det och inte ett storbolag som Microsoft, om man säger så. Men nog om det. Nog om det. Vi går vidare. Vi går vidare. Kickstarter känner ni alla till. Eller hur? Jajamensan. Och känner ni till Steam Forged Games? Jag är inte lika bekant med det namnet i alla fall. Däremot så är väl de etablerade och gör brädspel. De vände sig till Discord för att göra ett brädspel som är baserat på Monster Hunter World. The board game skulle det då heta. Monster Hunter World. Det låter ju väldigt fett tycker jag. Jag gillar Monster Hunter-spelen trots att jag inte är bra på dem. Jag kommer inte riktigt in i dem. Men jag gillar det här konceptet med att jaga och allt sånt där och det. Så jag tycker att bra, ett brädspel kan vara kul. Synd bara att inte jag känner allt för många nördar som vill sitta ett gäng timmar och spela sådana här spel. Och nu när det har varit en pandemi så har det inte liksom blivit möjligheter att spela brädspel direkt. Nej, de vände sig till Kickstarter för att få in pengar för att kunna då göra det här till verklighet. De bad om 210 000-ish dollar för att kunna ta det här till verkligheten. Det startades den 20 april. Och skulle sluta 30 april, så det var en 10 dagars fönster att få ihop 210 000 dollar. Och vad ska man säga det? 10 minuter tog det.
Sen hade de 210 000 dollar. 10 minuter så hade folk skänkt ish 1,5 plus miljon kronor för att få det här brädspelet och så vidare. Och det vi vet om nu är ju att de kommer säkert, har säkert en massa stretch goals. Jag har inte varit inne själv på Kickstarter. Jag har sett nyheten och tänkte det här måste jag prata om. Oavsett brädspelet överhuvudtaget så tycker jag det är fantastiskt. Ja, det kommer väldigt mycket bra brädspel genom Kickstarter. Så jag tycker definitivt att det är värt att sponsra. Så när jag såg det här så tänkte jag kanske gå in och stödja den här Kickstarter. Men eftersom, sen läste jag vidare att det tog 10 minuter för att man blev fully funded. Och då började man fundera på, kanske jag ska lägga mina pengar på någon som inte behöver ha. Eller behöver ha pengarna mer än just det här företaget. Däremot, bäst säga, att det ska skeppas, om allt går enligt plan, 2022 september. Så att det kommer då pågå säkert, utvecklas ett år nu när de har fått in de här pengarna. Kommer de sitta och knåpa och hitta på massa olika kort och grejer och gubbar och allt sånt där och monster och sånt. Säkert spela spelen en hel drös till för att ta inspiration. Och sen någon gång säkert i maj nästa år så behöver de definitivt se till att det här kommer in i produktion. För att det ska in och produceras ett antal till alla backar och så vidare. Bla, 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 bla. Men som sagt, om ni inte har... Går in och se till att stötta det här spelet på Kickstarter utan tänker köpa när det finns väl fysisk butik. Så är det först tidigast nästa höst det kommer dyka upp. Grand Theft Auto. Grand Theft Auto. GTA. Det är en spelserie från Rockstar som vi alla älskar och hatar. Och kontroversiellt och all, you can name it. Rockstar och GTA har skrivit och fått ofantligt mycket rubriker. Folk blir upprörda, folk stämmer om, kors och tvärs, det är mina likheter, inte mina likheter. Och nyligen kom det rapport att oavsett hur fredligt du än spelar i spelet så behöver du typ döda 700 pers eller något sånt där. Who cares? That's it liksom. Det är massa tre skurkar du i princip spelar, så det är helt okej. Skurkar dödar andra skurkar. Det är helt okej. Oftast så är det ju inte direkt att du... Oprovocerat är det ju om du går och klubbar ner en oskyldig på gatan. Men det är ingenting som spelet säger åt dig att du ska göra, utan oftast så gör du det på egen hand för att det är jävligt kul att ta en jävla golfklubba och svinga mot någon jävla tant som går där och rånar henne på sina pengar. Ja, ni förstår. Det är det som är skärmen med GTA, det är därför det blir populärt. Och nyligen så har ju Digital Dreams släppt en video som... är en mod till GTA 5. Det heter GTA 5 Ultimate Mods. Som lägger till 4K i texturer och allt sånt där. Och även en del grafisk förbättringar. Och det ser ju faktiskt... Trots att spelet släpptes 2013-ish. Ja, men det släpptes ja för Xbox 360 och PlayStation 3-eran. Och sen blev portat till PS4 och Xbox One. Och nu blir det portat ytterligare en generation. Så kommer det liksom... Så ser det här spelet faktiskt... Visuellt ganska bra, och GTA Online är ju extremt populärt och det bara spelas massor och det kommer mer moddar och GTA är fruktansvärt populärt för att vara ett spel som är 8 år gammalt. Och det rullar ju vidare över till en ny, annan nyhet, rykte som jag sett, är ju just att det är att GTA 6 kommer att utspela sig i Vice City. Väldigt trevligt tycker jag. Det är bara trevligt om det är fortfarande det här 80-tal-ish Scarface-känsla man får med den typen av musik, den era, för den soundtracket i GTA Vice City är ju faktiskt superfantastiskt. Och det spelet är ju ett spel som jag definitivt kommer spela, som många alla kommer spela. Det kommer typ bli det bäst säljande spelet ever om det kommer ett GTA 6. Ryktet är ju, det är inget bekräftat, men det är någon som har lyckats kräft fram en webbsida som heter, nu ska vi se, rockstarcartel.com. Går man in på den, den registreras av Take-Two Interactive, som äger då Rockstar, den 12 april. Går man dit så tror jag att man inte kommer någonstans, det vill säga det blir en så här Earl Error-ish någonting. Bla bla bla, det står i den här nyheten, men det är inte det som är intressanta. Det intressanta är att de hittar en sida som potentiellt kan härleda till att GTA 6 är inkommandes. GTA 6 är ju på inget sätt bekräftat eller utannonserat av Rockstar. Jag lovar att det har utvecklats under faktiskt flera år. Och en sak som jag tidigare även har rapporterat om är att GTA 6
troligtvis kommer under 2023s budgetår som Take-Two har. Jag får med att Take-Twos budgetår börjar 1 april till sista mars. Så från 1 april 2023 till sista mars 2024 är deras budgetår för 2023. Under det budgetåret så hade de en extremt mycket högre marknadsföringsbudget än de tidigare åren, än vad de hade 2021-2022. Vilket betyder att då börjar ju folk spekulera, vad händer under det här liksom bokföringsåret som Take-Two har? Varför behöver man helt plötsligt ha typ dubbelt så mycket marknadsföringsbudget? Vad släpps då som behöver marknadsföras så hårt? Troligtvis GTA 6, vilket betyder att vi är ungefär då potentiellt 2 år bort innan spelet släpps. Och du skulle inte bli förvånad med om vi skulle se någonting här i sommar till den digitala E3 som sker, att Rockstar kommer ut med att GTA 6 kommer, visar upp vad det handlar om, får se liksom vad heter det, någon huvudkaraktär eller huvudkaraktärerna. Det pratades om att det skulle vara en kvinnlig huvudkaraktär. Det pratade, har även ryktats om att det skulle utspela sig i Sydamerika och inte USA. Nu ryktas det om att det är Vice City i staden. Vi vet inte om det ska utspela sig på 80-talet eller om modernt. Vi vet inte om det ska vara en, som det även har ryktats om att det börjar i 80-talet och sen går fram till modernt. Spelet är upphöjt och dunkelt. Det finns jävligt mycket rykten. Och det enda jag säger är garanterat GTA 6 har utvecklats troligtvis under väldigt lång tid. Jag tror att det började redan under PlayStation 4 och Xbox One eran. Däremot så såg de att när de började nå ett resultat att ja, okej, vi kommer inte riktigt hinna klart under den här konsolgenerationen. Så de skiftade nog fokus till PlayStation 5 och Xbox Series X eller Xbox Series, och så liksom tar det liksom därifrån istället och släpper då en next gen och bara, det finns inte PlayStation 4, Xbox One, tyvärr, ni får inte spela det här spelet. Ni måste uppgradera om ni vill spela det här. Så jag tror att det är något sånt som det har gjort att det har dragit ut på tiden. Och jag tycker jag ser väldigt mycket fram emot att verkligen få en ordentlig nyhet från Rockstar. Det är jobbigt när jag försöker, nu har inte jag min tälla på mig, men håller jag armen hyfsat statiskt, det är inte här jag har ont, utan det är under armen. Och jag kan ju röra fingrarna utan att göra det. Men jag är en sån som gärna gestikulerar lite så här, vilket gör att jag är väldigt behindrad. Jag har typ inte kunnat, kan inte sträcka ut den här armen utan att det gör ont. Bara så ni vet, jag har brutit underarmen om ni inte visste det. Så att tidigast 2023s år, budgetkalenderår för Take-Two, så kommer Grand Theft Auto 6. Potentiellt så kommer det även under kanske den next kommande kalenderår. Men tidigast om 2 år kan vi se fram emot GTA 6. Det är min erfarenhet att det kommer bli något sånt. Nu kör vi vidare. Om jag får säga mitt här nu. Det har hänt lite. Stormar faktiskt lite omkring Days Gone 2. Jag nämnde det här nyss också. Days Gone 2. det är så här. Spelet har 71 på Metacritic. Vilket är väl ett okej standardmässigt betyg. Inte exceptionellt bra från de som recenserar. Däremot så vet jag om att de som spelar spelet gärna gillar spelet. Brukar prata väldigt väl om spelet. Jag körde det på en fredagkvällsstream. Jag kan väl säga att jag inte blev stormförtjust i spelet. Spelet kändes väldigt... det kändes väldigt... ett ord så här. Meh. Alltså, öppen värld. Zombisar. Atmosfären kändes inte naturlig. Det kändes liksom... Storyn var ganska tråkig. Man fick ingen känsla över. Gameplayet var inget märkvärdigt. Motorcykeln man åkte omkring på var klart bristfällig, tyckte jag. Combaten, som sagt, det fanns förbättringar där att göra. Det var dålig AI på dem man på zombiesarna och så vidare. Jag har jättemycket kritik, så för mig så kommer jag aldrig troligtvis spela det spelet något mer. Jag tyckte att spelet helt enkelt, det är inget spel jag skulle rekommendera till någon annan. Jag vet att det är populärt. Och nyligen så bekräftades ju att Sony hade dissat en uppföljare till Days Gone 2. Även fast spelet sålde ganska bra, så har det inte sålts så ganska bra till fullt pris. Vilket gjorde helt plötsligt att spelets författare, om jag förstod det rätt, gick ut och sa att om ni gillar spelen, köp det för i helvete. Exakt så sa han, exakt så. Till fullt pris. Motherfuckers. Så typ var det. Så typ var det. Köp spelet till fullt pris om ni tycker om det. Men här kommer ett nytt IP. Days Gone. Känner inget till det. Får mediokra betyg. Spelet inte ser något märkvärdigt ut.
När plockade jag upp det? Ja, när det kostade 150 kronor, då tyckte jag att ja, men, det är ändå en exklusiv titel till PlayStation 4. Kommer även komma till PC inom en rimlig framtid. Om det inte var den här månaden så kommer det i maj. Så vill ni spela PC-spelaren kan se fram emot det. Nej, så det skedde ju. Så att liksom, Sony bara, nej, men spelet gjorde inte tillräckligt bra för de kriterierna vi har. Utvecklarna bara, fuck. Okej, vi får hitta på någonting nytt då. Författaren blir besviken och går ut och säger det när det väl börjar bubbla om där. Betala fullt pris för era jävla spel eller jävla snåljåpar typ. Vilket gör att jag aldrig i hela mitt liv kommer köpa Days Gone 2 om det kommer. Om den författaren är med och utvecklar det spelet. Jag dissar nästan nästa uppföljare, för sådär går man inte ut och säger och kallar folk jävla fucking snåljåpar indirekt utan egentligen att mena det. Men han säger ju det. Förstår ni? Precis! Bra! Och sen går vi liksom vidare. Vad har hänt här? Jo, fansen blir ju uppror över att nej, vi får ingen Days Gone 2. Vad ska vi göra? Jo, vi startar en namnlista. Och det är här som är det roliga. Det står så här under den här petition som det heter. Det här, jag vet inte exakt det svenska ordet för petition här. Det är mindre viktigt. Det står så här. There's millions of people who want Sony's PlayStation to approve Days Gone 2. And I want all the fans to sign this petition. They can't just pull the plug on such amazing game that ended with a cliffhanger. Och när jag såg det att det slutade med en cliffhanger, då kände jag bara, vad skönt att jag inte spelar mer spelet mer, för lämna spelet öppet sådär, då har de redan planerat för en uppföljare och säkert trodde de att de skulle få göra en uppföljare. Men när jag läste det här så hade ungefär 55 000 skrivit under den här petition. Och vänta, 55 000 har skrivit under det. Och det stod there's million of people who want Sony PlayStation to approve Days Gone 2. Miljontals människor vill att Sony ska göra Days Gone 2, men det är bara 55 000 som engagerar sig och skriver under en namnlista. Ja, okej. Alla ni som gillar Days Gone, jag förstår att ni vill ha en uppföljare. Men vissa spel förtjänar inte uppföljare. Vissa spel ska inte ha en uppföljare. Vi kan ta Bloodborne till exempel. Bloodborne ska inte ha en uppföljare. Nej! Alla ni som vill ha Bloodborne-uppföljare, jag säger bara nej. Spelet är bra som det är. Ska de göra någonting, kan du göra något liknande spel från Software, men inte Bloodborne 2, om man säger så. Det där var bara något helt annat. Känner ni till en man som heter Jason Schreier? Jag vet inte. Jag har ingen aning vem det är. Första gången jag läste det här namnet. Men tydligen så är han en tv-spels guru som har inblick i branschen och folk på insidan i de flesta företag och så vidare. Han var i en intervju och i princip bekräftade på att ett av världens populäraste rollspel håller på inte bara få en HD-uppgradering utan får en renodlad remake. Det är remake. Det är alltså, det ska göras om från grunden till modernt rollspelstuk och helt enkelt bli moderniserat kort gott. Vilket spel jag pratar om? Knights of the Old Republic. Star Wars Knights of the Old Republic ryktas ordentligt nu fått fäste över att det är en uppföljare på G. Alltså inte en uppföljare utan en remake på G fullt ut från grunden upp. Och det är utvecklarna Aspyr som oftast har gjort, de har portat det här spelet till typ mobilspel och till Mac tidigare, som även ryktas om att då göra om det här spelet från grunden. Jag tycker det är lite lustigt att inte BioWare passar på att göra det eftersom de ändå gjorde originalet. Mm-hmm. Eftersom de behöver ha lite framgång i den studion efter att de har gjort en massa skitdåliga, mediokra spel. Mm-hmm. De många grundare och viktiga personer i företaget har ju lämnat tyvärr också. Det brukar vi säga det mesta över kvaliteten i en spelstudio när kärnan som har byggt upp företaget drar. Då är det ju någonting som inte stämmer. Då är det inte samma företag heller riktigt, utan då är det bara IP:erna som är kvar. Tvär. Nej, och det här ska ju då, om man säger så. Det är ju väldigt intressant eftersom
Jag körde ju en fredag kväll Knights of the Old Republic. Jag fick en väldigt bra känsla i spelet trots att spelet är nästan 20 år gammalt. Tidigt 2000-tal kom det 2002, 2003 någonting. Och skulle jättegärna vilja spela det igen. Jag har ju, eller spela det från början till slut. Men jag vill inte spela det i den grafik som finns nu till nu. Utan jag tar gärna en remake. Så att jag som inte spelade spelet när det begav sig kan få spela ett moderniserat med en hel sån här quality life upgrade till exempel. Där det är bättre menyer. Det är lite mer visuellt estetiskt menyer. Det är liksom ja, så här små saker som gör att spelet generellt blir bättre. Det skulle jag definitivt alla dagar i veckan pynta fullt pris för det här spelet eftersom jag inte har spelat det här tidigare. Så att jag blev ju väldigt exalterad när jag såg det och jag bara yes! Hoppas det är sant. Som sagt, det är rykten. Kommer det komma? Då pratar vi säkert om något år i framtiden dessutom. Så att det är så här. Åh. Men nu rundar jag av den här långa smutsen news. Det är så, det händer mycket i den här branschen emellanåt. Vissa dagar läser man typ, det här är en ny trailer av ett spel. Och vissa dagar så bara ploppar upp hur mycket som helst. Discord sa nej till att bli uppköpta. GTA 5 fick en flashy mod. GTA 6 ryktas det om. Star Wars ryktas det om. Days Gone 2, du ser, det händer grejer. Så jag säger så här. Tack för att ni tittar på mig i smutsen. Om ni har tittat så här långt, då borde ni definitivt subscriba. Jag tittar på er som inte gör det. Och sen ska ni gilla videon också och allt sånt där så får det spridning på YouTube. Ni kan det där, härligt. Må väl! Game on!